Vilket land av Danmark, Finland, Island, Norge och Sverige konsumerade minst respektive mest elektricitet 2008? Så Norge konsumerade mer än Finland, Danmark och Island tillsammans, men mindre än Sverige. Och nu ska vi se hur många länder vi har. Vi har en, två, tre, fyra, fem länder. Så en, två, tre, fyra, fem. Så vi vet att Norge konsumerade mer än de här tre länderna tillsammans, med mindre än Sverige. Så vet vi att vi har Sverige där då. Och vi har Norge. Men sedan så vet vi inte hur de här tre länderna sorterar sig. Och jag vet att Sverige konsumerade mer än Finland. Ja, men det visste vi ju redan i ettan här. Som i sin tur konsumerade mer än Danmark. Så okej, okay. Här så vet jag att Finland konsumerar mer än Danmark. Så jag vet att jag har antingen Finland här då. Jag har Danmark. Och då Island. Eller så har jag Island, Finland, Danmark. Sådär. Så jag vet inte vem som konsumerar minst. Det skulle kunna vara Island, det skulle kunna vara Danmark. Och svarsalternativet 2 räcker inte själv heller, eftersom att jag bara får veta att Sverige konsumerar mer än Finland, som i sin tur konsumerar mer än Danmark. Jag får inte veta någonting om Norge här. Norge skulle ju kunna finnas här borta någonstans. Så jag kan inte lösa det med informationen i 1 och jag kan inte lösa det tillsammans heller med informationen i 2. Och då kan jag ju inte lösa det enbart med 1 eller enbart med 2 heller. Så rätt svarsalternativ är alternativ E, ej genom de båda påståendena.